Jag filmar nu. Förstår. Filma på den fina grejen. Det är för långt bort för att man ska se något. Ja. Men man har vallat bort det så ut och dit. Ja. Jag tror det är bra att jag måste träffa lite andra lite äldre. Mm. Det var ju hårlöst på ett ställe.